Sätter samman alla 112 och lägger ihop från ögonen på ice. I fyra under år är vi ledande och faktiskt satt i en krig och det. Jag tar skit 10 dagar i Sverige som en fucker från ögonen. Det är bara att bocka och tacka. Men någon vän i 18-14, det är ett år och en särlig stund. Då får det vara nog, vi sitter och svarar. Jag ser lag för egen lov.